Vi har samlats här idag för att ta farväl av några kära individer. Det har betytt väldigt mycket för väldigt många. Så det är väldigt trevligt att se att det är så många här idag som känner att de vill ta farväl av dessa vackra individer. Låt oss hålla en tyst stund. Varför? Varför? Det var för tidigt. Tänd ett ljus och låt det brinna. Låt aldrig hoppet försvinna, det är mörkt nu. Men det blir ljusare igen. Tänd ett ljus för allt du tror på. För den här planeten vi bor på. Tänd ett ljus för jordens äng. Alltså guys, vi måste verkligen tacka generalerna och fallarna för den här fantastiska ordningen. Ja, men hur ska vi tacka dem? Jag har det! En sittning för nation! Marian, där är en riktigt bra idé. Ja, men vi måste ha ett tema. Men alltså, det måste ju vara någonting med hets, eller hur? Vi kan inte ha en sittning utan hets. Jag ska visa er. Jag tycker man behöver få en bra fest är alkohol. Och vi får inte glömma hets. Det är väl allt som behövs. Fast, nej. Har du inte glömt några punkter här nu? Fast alkohol och hets. Men säkerheten då? Är det igenom? Jag vet inte. Nej, det är inte igenom. Nej, fan ta sig. Så, nöjda. Ansvar. Rutin. Och ett glatt humör att alla ska vara välkomna. Men okej. Nu är jag på banan i alla fall. Karin, vad tycker du? Så bra ut. Då ska vi alltså göra en fest med de här grejerna. Det är intressant.